Varje måndag när restaurangen är stängd besöker vi våra producenter. Vi tror på en personlig kontakt med våra producenter så man enklare kan utbyta tankar, idéer men framförallt bli inspirerad. Carolina har vi jobbat med sedan vi öppnade restaurangen. Hon födde upp vaktlar och höns av svenska kulturraser. Och förutom fågel och ägg så förser hon oss även med honung. Mjölken hämtar vi direkt från tanken och ostarna från mejeriet hos Marie. I skogen plockar vi av vad naturen har att erbjuda. På så vis kunna följa hur naturen ändrar sig. När man själv ligger på knä och skördar grönsaker får man en helt annan förståelse och respekt. Man värdesätter råvarorna på ett annat sätt. Det blir på producenternas villkor. Gastrologik är ett resultat.